Okej, en till episod av... jag vet inte hur man uttalar det, du får säga det. En till episod av Dead by Daylight. Dun, dun, dun. DBD. Fan vad konstig det är, nu ska jag. DBD. DVD. Vad håller du på med? Jag håller på med någon du känner. Sus. Man kan aldrig vara sus utan att vara en imposter. Dun, dun, dun. And you are the imposter because you said I'm sus. Sussy baka. Nej, det heter snus. Sussy baka. Nej, du snussi. Va? Snussi backa. Varför loadar den aldrig? Exakt. Vänta, undrar om mödren börjar samtidigt som vi eller om vi har 3 sekunder försprång eller något. Så nu! Åh nej! Nej, det är denna... Jag tror det kommer vara hillbilly. Eller hillbilly päronpung. Jag är med den här tjejen, Ja, Ricardo jag är vid Pengmin. det skylt där det stod gas. Heaven. Jag är vid den här Fengumin nu. Jag kommer gå in i det där övergivna huset. Ah! Det är Michael Myers! Hallå, you're dead boy. Han missade att slå mig! Jag är jätterädd! Han jagar mig för fan! Han är säkert sämst. Man hör inte om man är nära honom. Jag och den här tjejen blir färdiga med en generator. Vi är färdiga med en generator. Jävlar, man hör musiken ju! Nu ja! Fy fan! Är han dålig? Hallå, är det du? Hallå, titta ut på fönstret! Oh shit, han är. Kom an! Spring i foten, för jag kommer hila dig! När vi är vid huset! Kom vi är, spring på hans ställe! Han kommer, han kommer, han kommer, han kommer! Gå till de andra för fan så vi kan locka bort dem vid honom! Nej, kom, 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 kom! Men vad är du? Här! Vart? Bakom dig. Kan du hila mig? Han kommer, akta! Han kommer inte alls. Kom, hila mig. Är det bara jag som är rädd? Nej, det fan inte. Han är ju skitläskig i början. Så hör man ju fan honom, hör man fan inte honom förrän första generatorn är lagad. Tack. Det var tur att jag och den där tjejen gjorde genast. Han var bakom en jag spånade och sen bara... Så får jag ett hugg i ryggen. Akta! Fan är alla generator? Han är här! Jag hör honom andas. Och jag har rätt jo. Nu. Så kommer han döda oss nu. Det var jag som andades. Det är den där skylt jag menade. Vänta, är det generator? Kom, vi går till generatorn. Det här känns som en dålig idé. Ja, hur ska vi vinna spelet?
Bara förstör inte igenom så. Kan man se det, ja? Ja, vad tror du? Jag tror bara man kunde se det. Oh, är han bara uppe, är han bara uppe? Stackarn. Ja, fan, stackarn. Det är typ de enda som inte gör sönder ända. I denna matchen menar jag. Men är du seriös? Fan vad dum du är! Jag gillar det absolut inte med mening. Var det med mening också? Nej, det såg ut som jag gjorde det med mening. Jag kan se honom! Han är på väg hit! Jag gjorde färdigt den. Två kvar bara, två kvar. Två kvar. Jag ser honom som en röd prick eller någonting. Eller han är helt röd för mig. Två kvar bara. Kan vi klara det här eller? Jag är faktiskt väl... Nej, vi kommer inte in och rädda henne. Varför skulle vi rädda henne? Jag trodde det var dit vi sprang. Nej, jag bara hittade en genator. Där är han. Var är han? Jag kan bara se det när generatorerna fixar det. Det är en tjej som blir jagad. Som blir bakom stenen. Spring, spring, spring! Fan, blind är han! Fan, blind är han inte! Nej! Fäng min dog också! Fan, sin! Eller... Bakom dig! Han kan se genom väggarna! Kan han gå igenom väggar? Han kan se genom väggar ibland! Jävlar av Polunge. Hejdå! Han är snabbare med när han ser någon! Jävla Feng Min också! Nej vänta, Feng Min lever, vad är hon? Nej, Feng Min är död menar jag! Fan också! För helvete, Feng Min! Eller Lord... Frick! Det känns roligt att du ska dö. Nej, det är fan inte roligt! Åh, jävlar, det är dumt! Vad dålig du är! Käften! Jag tror att han såg mig. Åh, här är en genator. Kan du hjälpa mig att heala mig, snälla? Jag kommer dö. Var är han? Precis, vänta. Fortsätt gå fram. Sväng! Precis, spring bara fram. Nej, inte dit. Bak, spring bak. Här är jag! Han såg mig, tror jag. Ja, det gör han! Spring! Jag tror han såg dig! Den sista biten behöver jag hjälp med. Här är jag! Spring här! Jag kan inte hjälpa dig. Ja, vi måste släppa honom ner! Akta på dig! Vilka fäktor. Du blockerar vägen för mig. Den sista delen behöver jag hjälp med. Han dödade dig på ett slag. Nej, det gör han fan inte. Nu kommer han döda mig på ett slag. Hjälp! Jag kommer dö! Och du... Jag vill ha paus om! Oh! Vad fan, jag vill inte... Varför tar du upp mig, dumma unge? Så lägger han upp mig.
Ja, Henrik, du kommer också dö nu. Hej då! I have the power of luck with me! Kan jag inte escapa? Jag vet vilken mördare jag ska komma vara. Den här mördaren är fan bajsläskig. Nej, vi båda hängs. Åh fan. Han står ju framför mig och tittar på mig. För att han vill att du ska dö. Nej, nu kommer han gå till, nu går han till dig. Nej, han går inte alls med. Det drog jag. Jag dog. Pengumin. En sista match. Vad var det? Vi spelar in en sista match. Okej. Okay. Jag måste också gå efter en timme eller en sista match. Om det blir The Trapper, då är det ju bra. Även om han är jävligt läskig. Va? Om det är The Trapper, så är det bra. Ja, men The Trapper är jättebra. Om han är... Nej, men om han... Ta, han behöver ju ta bort blodet, behöver han. Jag vet, det är det bra med honom. Man kan väl låta blodet torka, vad fan. Oj nej, det är din tvilling igen. Hej, Nama. Kom igen, var redo nu. M7MD-Q509. What the, vad är det för namn? Okej. Är mördaren klar eller? Haha, nej jag hann inte skriva, nej vad fan. Vad fan hände? What the fuck hände? Jaha, så. Ralvin. Mm. Du vet att man kan göra sitt fönster litet. Va? Sitt fönster på datorn. Ja. Spelet blev till ett litet fönster, så kunde jag inte ens göra så det blev ett stort fönster igen. Fan vad du dum. Så kan du inte spela längre eller? Jo. Nu på din YouTube-video kan man knappt se någonting när man... Det är bara för att du tittar på den precis när den laddat upp. Mm. Den blir ju 1000... Åh nej! Ej!
Min, det här är min tvillingbror bredvid mig. Ej, du också bredvid mig. Är det du som springer? Ja. Oh nej, jag tror det är Michael Myers igen. Vad kommer? Jag skjuter ner mig. Om det är den där spökgubben. Har du mina anden? Var springer hon? Vad gör du? Men alltså, titta vad du gjorde nu. Följ inte efter mig, du kommer bara på min radar. Nej, jag låtsas som att jag är din skugga. Jag tror mördaren kommer. Gör du inte sönder den här, okej? Okay? Jag tror inte ens vad jag gjorde sönder, jag tror det var hon inte. Hon kan inte komma in direkt och så går den sönder. Halva kvar bara. Jag kan ju se vad mördaren är. Mördaren är AFK! Men tur för oss. Varför stör du den? Jag behövde titta, jag skulle bara kolla vad mördaren var. Men igen! Har du kommit att göra så att mördaren kommer komma så? Han kanske inte blir AFK för länge till. Hoppas bäst om... i alla fall. Så. Färdiga. Ska kom. Gå åt till den andra. Den är... Han... Oh, nej. Kom! Jag tror det ser ut som det är lite nervous. Hör du den? Jag ser den. Den svävar. Rör den på sig nu? Jag kan inte se det, bara när generatoren fixas. Kom igen, gå och fixa den då. Åh nej, gå inte det hållet, mördaren är där. Jag kan se, jag såg det. Vi går till den andra generationen. Här borta är det helt säkert för mördare. Om mördaren fortfarande är AFK så hinner vi fixa den andra generatorn också. Jag tror inte det finns kända tvungen här. Nej, vet jag ska bara gå till kistan. Mödren är fortfarande AFK. Nice. Vad fick du något? Eller... Kan vi se. Och jag fick en för att göra maskinerna snabbare. Bra. Det är bra om hon är AFK eller han. Som att du försöker fly från mig. Akta på dig. Nej, men du försöker jag också. Jag kan bara höra den! Ja, för vi är här. Vi är där mördaren börjar. Vad fan andra genator? Spring bara rakt fram! Ja, det är den. Men akta på dig, den där! Hon är inte AFK längre! Är hon viss? Så gud som det är för att hon gjorde ett... Eller något sånt. Jag blev fan skiträdd, du gick ju iväg! Jag sköt ner mig! Oj! Ah! Maskin här! Du använder ju inte ens den. Jo, det är.
Men den gick slut nu. Vad gör du? Hon är AFK! Hon är inte AFK längre menar jag. Ja, kom och gör den. Det går ju snabbt. Alltså vad fan dåliga saker. Där var hon. Så, nu går det snabbare i alla fall. Ja, snabbare för att du gick här. Jag har jättelag. Oj, det gör jag också. Det är bara för att hon är nära. En till. Var fan sprang du någonstans? Med den här tjejen. För att hon kan säkert bättre än dig. Fuck you. Ja, men det är sant. Jag går och fixar min egna genator. Här är den. Här är sista genatorn. Jag har tre genator. Är det du som fick den sista eller är det ditt tvilling? Ja, det är jag. Det är jag. Och mödren är alltid på sådana fall. Då kom. Jag tror att ni jagar precis när vi klarat dig. Då blir man fan arg. Den kommer aldrig hinna. Vad ska vi ens? Vad fan ska man? Vad är det här? Tjejjävel, kan du inte ens fixa en fucking dörr eller? Nej, jo det kan du. Fy fan vad rädd jag är, jag vet inte. Jag ska sitta och teabagga vid dörren. Kommer hon eller? Men låt henne bara vara. Vi sitter och teabaggar. Detta kommer mördaren för ingenstans och bara hello bitches. What the fuck? Vänta. Nej, lägg ner igen. Okej, men gå ner så här. Gå ner. Skjuta dig till den går ut! Den kommer inte gå ut nu. Jag ser dig dansa i bakgrunden. Bara visa rumpan för henne. Vad fräscht! Oh, jävlar, jag ser att jag hör henne. Okej. Okay.